bara gjort för det där har vi där. Jag tänker mat! Ja! Gå nu! Mus! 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 Vad är det nu då? Tjugt upp så skit på lockningen med Nausko. Jävla segel, jag har sagt, med röd och gul stripe. Ett jävla segel. Värde, fru Ragnhild. Steinskaftet sålt. Har du så lov aldrig att komma upp hit till Giske? Jo, jag. Han Giske är inte hemma. Han är av att hena kungen. Jag visste det. Har någon annan plan att följa kungen sin? Det går oroslagt på. Jag har fått flera slag, fru Ragnhild. Det vet noe. Det kom munnbord og jeg var i Trondheim ennå. Om at kongen og arnungene hadde lurt Erling Sjalksson i en felle sør i Karmsund. Så far din fikk litt av hjelp av bonde her. Nei. Hva er det du sier? Det er Erling Sjalksson. Er Erling Sjalksson fallen? Nei, Ragnhild!